Ladies and gentlemen, men mostly ladies. Eller mamma, det är väl bara tjejer som kollar på de här vloggarna. Välkomna till en ny vecka. Jag sitter i bilen på väg till pappa. Till pappas land i Norrtälje. Jag är framme nu om 2 minuter. Så att jag tänker att ni ska få hänga med lite. Jag har fått låna Jonas pappas bil. Eller vi hade ju den nu när vi har varit på... Så. Nu när vi har varit iväg på folks landställen. Både Johanna... eller men när vi var i Dalarna fick ni följa med på. Och sen nu är jag på väg till pappas land för att vara här en natt. Jonas måste vara kvar i stan och jobba. Ja, det blir väldigt mysigt. Jag stannade precis till för att jag fotade ett samarbete med stativet. Och ni vet hur jobbigt det är att fota med stativet. Alltså det är så pinsamt. Jag bara kollar runt mig hela tiden för att se om det är någon som kollar på mig. Nu glider vi upp hos pappa. Jag ska se hur jag ska parkera här bara. Men så kan jag också dra lite kort bara. Lite storyn kring... min familj. För att jag är ju då en av 3 syskon. Jag har en storbror och en storasyster. Och sen har jag då en halvsyster som bor i Kambodja. Så att jag har bara träffat henne 2 gånger innan tror jag. För att hon har bara varit på besök i Sverige i 2 år. Eller alltså 2 tillfällen. Så att nu hoppas vi att vi ska få till att vi alla syskon ska kunna komma ner och hälsa på pappa i Kambodja. Så förhoppningsvis så får vi till en sån resa framåt. Men det har varit svårt att få till. Man bara, det är inte billigt att åka till Kambodja. Så att det har liksom inte prioriterats helt enkelt. Eller liksom funnits tid och pengar och allt sånt där. Men nu ska jag in till pappa. Han har ju då flyttat till Kambodja. Så att jag har en halvsyster också som är 5 år. Sa jag att hon var 5. Freja heter hon. Det är lite kul för att pappa vill ju att alla vi barn skulle heta så här nordiska... namn från nordiska mytologin. För att han är, alltså både han och hans systrar, alltså hela min släkt på pappas sida är liksom besatta av typ så här vikingar och hela den liksom nordiska historien. Så att mamma fick ju då välja våra förnamn. Så det blev ju Josefin, Johanna och Alexander. Och sen så fick pappa välja våra mellannamn. Så att jag heter ju Embla i mellannamn. Det är ju första kvinnan på jorden enligt nordiska mytologin. Min syster heter Saga och min brorsa heter Viking. Så att nu när pappa fick en till dotter så fick hon heta Freja. Så det är lite kul att det liksom temat fortsätter med de nordiska namnen. Men ja, det är lite kul historia så. Jag har ju 2 fastrar också, alltså pappas släkt jobbar liksom ena jobbar med att sälja så här böcker där hon visar typ hur man stickar vikingamönster egentligen. Jättedålig på att förklara, men i de böckerna har vi fått modella i när vi var yngre. Det var väldigt roligt och väldigt coolt tyckte vi. Och sen min andra faster har också jobbat med tidigare jobbat på Birka och hon har jobbat på så här vikingagårdar. Det är så coolt. Alltså ja, vi har ju inte, pappa är väl den som är liksom minst vikinga, men det vore kul att vi i alla fall fick lite vikinganamn. Vad sjunger du då, Freja? Här kommer pappas klagomar. Faktiskt ja. För här kommer Pippi. You're so cute. Handlar. Det blir efter pappas önskemål fish tacos. Jag älskar att det var jag som introducerade dig för de här fish tacosarna och du älskar det. Freja, can you say mjölk? Mjölk? Yeah, almost like the English word. Can you say tacobröd? Tacobröd? You're so good at Swedish. Vaniljsås. Oh, wow. Do you like vaniljsås? No. Pappa börjar laga fish tacos. Och jag och Freja, are we gonna get some rhubarb from the garden? And make it rhubarb cake? Yay! Yay! Do you think it's gonna taste yummy? Yeah. Yeah.
Can you say rabarberpaj? You're so good. This is rhubarb. You see the pink things? Yeah. Pajen är klar. Den ser otrolig ut. Här ska jag sova ikväll i lilla Attefallstugan. Här är ju stora huset. Och här är Attefallstugan. Så här ska jag sova ikväll. Pappa har väldigt färgglad konst. Alltså det är så roligt för man bara, det liksom matchar inte riktigt med den här lantliga stilen. Men det är kul. Jag ska se om man har sin galna konst. Jag visade det i min förra YouTube. Här är ni toan. Ja, jag vet inte ens om jag kan ha det där på YouTube. Om ni fattar, det är liksom en absolut helt naken tjej. Vi har haft en så mysig kväll. Vi bakade ju rabarberpaj, vi har dansat massa. Vi käkade fish tacos. Sen har jag och pappa suttit och kollat på resor. För att vi tänker att jag och Jonas och förhoppningsvis mina syskon också kan åka och hälsa på i Kambodja. Nu snart. Alltså typ kanske över nyår hade varit min dröm. Så vi får se. Det blir mysigt. Nu tänker jag krypa ner i säng. Jag har lite jobb att fixa med att gå igenom bilder och lite sånt där. Och sen så går vi upp imorgon och tar en liten joggingrunda. Om det inte är dåligt väder. Jag håller tummarna. God morgon! Joggingrunda done. Jag fick med mig Freja sista biten. Och nu ska hon få putta i mig och pappa i vattnet. Hon vägrar bada själv. Alltså lilla bossen. Nu är jag tillbaka i stan. Oj, vad lätt det var att hålla på med cykeln samtidigt som jag ska filma. Det jag försökte säga, oj nu, jag vet inte om ni hör mig för det blåser så mycket. Men är att jag är på väg på biken, på väg till en AV med popcorn-tjejerna. New day. Och jag ser så sleten ut. Även fast det liksom inte blev så sent på AVn igår, så känner jag mig så trött och sleten idag. Vi har i alla fall tagit oss hem till mamma. Så här ser det ut hemma hos henne. Där är hennes gästrum. Sovrum. Badrum, och Jonas är där inne nu. Vardagsrum. Litet skafferi / garderob. Kök. Alltså hon har det så fint. Och nu ska ni få se det absolut bästa av allt. Kolla på den här altanen. Alltså, ingen tråkig vy. Det är en sak som är säker. Så att vi ska vara här i några dagar. Jag är så taggad, mamma är borta. Så att vi passar på att crasha. Bara för att kunna ha det här. Alltså ha nära till vattnet, kunna gå ut och bada. Ja, otroligt. Kvällen igår var så mysig. Det var så himla kul att träffa tjejerna på en spontan AV. Så sjukt att så här, alla kunde, även fast det är mitt i juli liksom. De tjejerna har jag som sagt väldigt mycket roliga minnen med. Alltså vi gick igenom gamla bilder från gymnasiet och från våra liksom festresor och allt sånt där. Och alltså vi har gjort så mycket kul. Jag orkar inte vara så sjuka stories som jag aldrig, no words. Classified information.
Hej baby! Jonas ska gå till gymmet. Jag tänkte egentligen följa med, men han vill inte ha med mig. Det är inte sant, säger han. Jag sa att för jag tycker inte det är kul att styrketräna på gymmet. Jag vill hellre bara jogga eller gå på bandet eller gå på pass. Så att jag tror att jag ska gå ut och på en promenad eller jogga eller någonting så att jag kan kvällsbada sen efter. Sounds like a good plan. Jag ligger i soffan och får lite jobb gjort på mobilen, redigerar lite videos och sånt där. Men jag tänkte på det, jag glömde nämna det att nu när jag träffade pappa och Freja och hela gänget på hans land. Det var så sjukt att jag trodde det här var ju liksom 3:e gången jag träffar Freja. Och senast jag träffade henne var ju hon 3 år och nu är hon 5. Så jag trodde inte hon skulle komma ihåg mig. Men ändå så sprang ju hon ut för att krama mig när jag kom. Så att hon var väldigt social och tyckte det var väldigt kul med mig. Så att det var ju väldigt gulligt att hon tyckte om mig så mycket och inte var så blyg mot mig. Trots att vi liksom träffades för 2 år sedan senast. Och att jag inte träffat henne så många gånger. Alltså hon kommer ju inte ihåg mig. Men det var typ som att hon kom ihåg, eller som att hon kom inte ihåg, men som att pappa berättat eller någonting, för att hon var bara så här, sprang ut och hälsade. Så gulligt. Ja. Nu ska jag jobba lite, sen ska vi se om vi pallar oss ut på en jogg med dopp som belöning. Jag håller på att laga lite middag inför ikväll, för jag tänker att jag går ut sen på en liten promenad / jogg när det är lite svalare, och när jag kommer tillbaka så kommer middagen vara preppad. Alltså hur smart. Så att nu blir det lite carbonara. Och jag kommer absolut använda för att vi plockade ju bara med oss lite saker hemifrån. Vi har inte varit hemma på typ 2 veckor. Så vi plockade med oss lite saker hemifrån som höll på att gå ut. Då hade jag typ lite ostsås. Vi hade lite grädde. Vi hade lite svamp som jag stekt på. Man ska egentligen inte ha svamp i carbonara, men jag tänker att jag tror att det här blir bra. Det blir liksom en liten ostsås carbonara. Jättegott, eller? Jag älskar ju bacon. Jag har alltid gjort. Jag var ju veggo i typ 7 år. Fun fact. Och de sakerna jag verkligen saknade var bacon, falukorv och leverpastej. Alltså det var leverpastej som fick mig att gå tillbaka till att äta kött igen. Helt sjukt. Jag äter dock inte jättemycket rött kött, utan jag äter typ mycket veggo hemma. Men typ när man är... jag vill liksom inte vara omständig när man ska bli bortbjuden och sånt. Så att jag brukar aldrig säga att jag är någonting. Och så föredrar jag bara att helst inte äta så mycket typ rött kött i alla fall. Min carbonara börjar se sjukt bra ut. Och Jonas är inte så stort fan av carbonara, vilket är helt sjukt för mig. För det är typ den bästa pastan. Så att jag kommer göra falukorvmakaroner till honom. Det är alltid sjukt gott. Vi hade som sagt lite kylskåpsrensning. Vi hade en falukorv i kylen också. Så att det får bli det. Stumpen måste alltid ätas rå. Älskar falukorv. Så mycket. Ut på joggingtur. Vi får se hur långt det blir. Jag tror att det bara blir till Hemköp och tillbaka, och det är 1,3 kilometer dit. Men vi ska köpa torrjäst för att vi ska baka frallor inför imorgon. Yeah baby. Jag såg att jag fick en kommentar på min förra YouTube som var frågan om jag och Jonas har några danska traditioner, eftersom hon är halvdansk. Och då vill jag ändå påpeka att det känns som att ni vet det. Men jag är faktiskt också lite dansk. Det är en viktig detalj. Så jag är ju superskandinav mix. Jag är halvsvensk, kvartsnorsk, kvartsdansk. Så pappa är född i Danmark. Flyttade till Sverige när han var 9 typ. Men också hans pappa är norrman och farfar var norsk och farmor var dansk. Så jag känner ju mig mer dansk än vad jag gör norsk, för att pappa har ju aldrig bott i Norge eller någonting. Han har dock norsk pass och säger hela tiden så här: jag är norrman. Så jag vet inte varför han är så stolt över att vara norrman.
är mer stolt över att vara dansk. För att jag känner mig mer dansk. För att, ja, också för att både farmor och farfar var ju otroliga. Men farmor var den roligaste, härligaste människan på jorden. Jag älskar det danska språket, den danska kulturen. Men vi har ju dock inga traditioner. Jonas är ju halvdansk, hans mamma är dansk. Hon flyttade typ när hon träffade Jonas pappa. Så att hon är ändå lite mer dansk än vad min pappa är. Men jag älskar att man har en liten mix. Vi har ju varit och hälsat på våra släktingar i Norge i alla fall. Och i Danmark så har vi varit många gånger för att farmor och farfar hade landställe på Bornholm. Så dit brukade vi som barn åka varje sommar liksom. Good old times. Men som sagt, tyvärr inga danska traditioner förutom att vi älskar påläggs choklad typ. Och det är inte riktigt en danstradition. Men ni fattar. För övrigt blev jag skittrött så att det blev ingen jogg. Det blir en lugn promenad. Girl, gotta listen to her body. Det är ju ingen som undgått att det bästa jag vet i livet är att bada. Och nu har jag fått med mig Jonas på ett litet dopp. Och ju längre tid jag väntar desto mindre chans är det att han kommer. Men ska vi hoppa i eller gå i? Yeah. Here's to the good days. Here's to the sorrows. Jag riddare, lagade till frulle. Sen har jag suttit och jobbat och gick iväg nu på en liten springrunda. Jonas kastade ner morgonrocken. Nu blir det ett dopp innan jag ska laga lite lunch. Men jag lagade ju carbonara igår så att jag tänker att jag bara ska värma den i mikron. Alltså livet hörni, förlåt men hur kan det vara så här bra? Det får faktiskt inte, man får inte ha det så här bra. Alltså jag njuter så otroligt mycket. Med mig Jonas på en liten promenad till Kottlasjön och ta ett litet dopp där. Det är lite varmare i vattnet där förhoppningsvis. Alltså, det är en liten sjö så det kommer ju 100% vara det. Så det ska bli så mysigt. Alltså mitt motto i livet är ju man ångrar aldrig ett dopp. Jonas, hur många gånger har du fått höra det? Ja, många gånger. Han fattar inte vad det är som är så nice med att bada. Jag fattar inte vad det är han tycker som är så tråkigt alltså, med att bada. Eller inte så tråkigt men du fattar vad jag menar. Du vill ha varmare. Allt är ju nice. Alltså vare sig det är ett kallbad eller ett varmbad så ångrar man aldrig ett dopp. Det lovar jag. Hunnit äta halva snacksen men det här var en otrolig snacksbatch. Jag gick precis och gjorde lite mer kaviar-dipp och lite smetana och honung till cornichonsen. Alltså, ha lite mer marbo sen och lite pandy också om jag vill ha.